Nu är det så här, vi har ju då liksom lärt oss av en politiker i Linköping och så vidare att man ska inte lägga upp någonting på sociala medier när man har druckit öl, alkoholhaltiga drycker eller någonting. Så då gör inte vi det, utan nu när det har då blivit x antal glas vin och lite annat mumsigt och klockan tickar på, solen skiner som bäst och vi dricker för lite vatten och alltihopa. Så har vi bara kommit fram till det att vi vill önska er en jättetrevlig lördagskväll. Vi har en guld där, vi kommer inte säga några blunders, vi kommer bara hålla käften. Vi ska sitta här och analysera människor, klädslar, polisbilar, klädstyr, ja, ungefär samma sak. Och så vidare. Utan vi håller bara käften. Det tror jag blir bäst. Ha en trevlig kväll. Tack och hej.